biblad. Nu är tiden kommen. Det är nämligen Throwback Thursday. Mm. Och då har du länge i din byrålåda haft en intervju som du inte är så stolt över. Den har legat i ett skåp på jobbet i 15 år. Jag känner, alltså, den har legat undan gömd av förklarliga skäl eftersom den är så otroligt pinsam. Ja. Jag. Varför vill du då minnas just den här pinsamma intervjun med Göran Persson som det handlar om, som var statsminister på den tiden? Jag tror att det var så här att jag hittade den när jag städade ur skåpet och så såg jag, tänkte jag så här, kan man titta på den här nu? Det har ändå gått 15 år och så tittar jag på den och jag rådnade jättemycket, men jag kände samtidigt att det här är ju ganska kul. Mm. Och kort bakgrund bara. Mm. Han är alltså statsminister detta år 2000. Hans presschef ringer till mig och säger så här: vill du träffa statsministern? Han har ett litet möte med en grupp som ska följa med honom till Berlin. 12-13 regeringschefer ska vara med och man ska prata framtidsfrågor. Lite flummigt så där. Han har mig inte på kroken, det är ingen nyhet som vi gör. Så. Mm. Men så lägger han till: du kan göra intervjun i Sagerska palatset. Då där var jag fast. Åker dit. Du var nyfiken på hur han hade det hemma i vardagsrummet. Absolut. Åker dit, ska göra intervjun, men vet inte riktigt vad det handlar om. Men det brukar lösas ändå om man ställer frågan, vad handlar det här om? Problemet är att han har inte heller riktigt hum om vad jag ska fråga om. Ska vi titta på intervjun, så ja. Rådnar jag. Ja. Det rullar på, ja. Berätta om den här expertgruppen. Ja, det är nu ingen expertgrupp, utan börja om. Utan... Okej. Okay. Berätta om den här expertgruppen. Jag har klarat det här igen. Jag har aldrig, det här är första gången faktiskt. Jag står bra nu, va? Ja, jag ska se. Just det. Ja. Det rullar, ja. Mm. Vad har ni kommit fram till under det här mötet? Det här är en grupp som ska... Nu skrattar du igen. Nej, det här är dåligt. Så, nu skärp. Nu sista chansen. Ja. Nu lugnt. Ja. Ja, okay. Ja. Berätta om den här gruppen. Det är en grupp som ska biträda mig på ett... Det var jätteroligt. Sen ska jag säga att jag kommer hem med det här materialet och tänker jag får väl klippa ihop ett inslag, men vi genomförde den här intervjun i varje fall, men svaren blev så tråkiga, du vet, han tittade liksom snett åt sidan och jag tittade ner i marken när jag ställde frågorna, så att det gick inte att sända den lilla biten vi hade, för det blev så dåligt. Fick du några repressalier från pressekreteraren att det blev något? Nej, det fick jag inte, utan alla var helt tyckte det var rätt fantastiskt att sett chefen bara spricka ut i detta och så, och Persson var ju ändå, ska man säga, en det här är första gången det visas. Ja, det är det. Ja, visst. Det är en liten snutt tror jag det var, låg i TV4.se:s ungdom som han möjligen hade med sig. Jag tror alla har ju någon sorts erfarenhet av när det spricker och man får fnitterspel. Ja. Det är ju roligt. Det har ju ni inte minst, eller hur? Ja, det var ju jättekul. Ja, undrar vad han tänkte på. Vad han har som liksom, jag vet ju de som tänker på... Marcus Albeck. Ja. Det finns ju de som tänker på andra saker också. Säkert. Marcus Albeck. Jag har någon fotbollsspelare om man tycker det är tråkigt eller roligt. Ja. Ja. Nej, men det är alltså rätt intressant när man intervjuar politiker, för de är olika svåra sådär. Ja. Jag gjorde en liten, jag vet inte om vi hinner titta på det. Jag har några bilder från mitt Instagram-konto på några personer som jag intervjuat genom åren. Vi kan bara kika snabbt. Här har vi då Fredrik Reinfeldt. Mm. Rätt generös med att ge intervjuer, men nya, med åren. Flickvännen blev absolut. Då, dåvarande presschefen. Roberta Alenius. Och i varje fall så han fick med tiden fick han det här att när man ställde en fråga till honom så kunde han säga det är inte frågan. Det är inte det som är frågan. Och så svarade han på det som han tyckte att jag skulle ha frågat om. Ganska att, smart. Ja, det får man ändå säga. Ska vi se på nästa? Ja. Gudrun Schyman är ju så otroligt skicklig på att leverera, måste jag säga. Alltså, när du intervjuat henne... Ja, hon säger alltid någonting som går att använda. Mm. Och hon är oerhört skicklig på det, måste jag säga. Vi kan fortsätta.
Håkan Juholt, här laddar han faktiskt sin telefon. Han är faktiskt, innan han blev partiledare, måste jag säga att han var en väldigt bra oppositionspolitiker att träffa. För han var också en sån här person som kunde formulera sig väldigt kort och få in liksom det viktiga i ett litet kort sammanhang, vilket är viktigt i denna tv-tid. Mm. Sen blev det lite annorlunda när han blev partiledare, sen, men jag tyckte man skulle glömma det. En poäng i det verbala, ja, som inte hade riktigt täckning. Ja. Det är ju ett besvär. Och det är lättare att göra det om man är blott en riksdagsledamot, svårare såklart, när man är då en väldigt hårt granskad partiledare. Men han var en god talare, en duktig retor. Mycket god talare. Och det, om man läser hans tal, vilket man kan göra, som han höll som partiledare, de är väldigt, det är väldigt bra tal, väldigt skickligt hållna. Ska vi se de sista bilderna också? Mm. Och här har vi då den stora utmaningen, eller den värsta man kan intervjua, det är ju förstås då Carl Bildt. Och han är ju sådär att om du ställer en fråga så kan han då svara med en motfråga. Och om du då är dåligt påläst, då är det helt kört. Det gillar nämligen inte Carl Bildt. Fast han har en poäng i det också. Man gillar det på något sätt. Ja. Inte det. Jo, det är absolut. Han tycker det är ganska roligt. Tack för att du delar med dig så frikostigt av både framgångar och kanske, ska säga ner, för det var inget nedlag. Jag tycker inte att det där var någon av dina sämsta. Det är okej, jag får komma tillbaka. Ja, okej. Okay,